Tvål och hud. Soap and skin. 1, 2, 3, 4. Och bastu och våt. Väta vatten. Det är haram att blanda vatten och vin. Våt hud. Ångar, läst, valkar, hår, fett och naglar, hett. Jag bara tänker på ljuden, plaststolarna i Helsingborg. De varma plankorna, mos och sås, röd och vit sås. På kebaben med mos på medborgarplatsen, forskenska badet. Gruppen av tyska män, deras samtal, kroppar, våta, värme.